Blodiglene har redda en del fingrer her, faktisk. Så de gjør nytte. Jag heter Anna Brandin och jobbar på ortopedisk avdelning på Rikshospitalet. Replantation det är ju när en ledgemsdel, en arm, finger för exempel har varit helt avskild från kroppen och man syr den på igen. Då replanterar man den. Så då passar vi på dessa patienterna här nere efterpå att det blivit gjort. Visst cirkulationen sviktar, att venerna sviktar i fingern som man har sydd på. Så först så prövar man att operera på nytt. Och visst det inte ger något gott resultat så kan man pröva igler till slut. Så då brukar vi igler i 10 dagar cirka. Och de erstattar venerna. Vi vill att fingern ska blöda, att inte blodet stoppar i fingern. De kommer från en iglefarm i Wales. Så vi beställer via apoteket som får det från medicinaldepån. Och vi har alltid ett visst antal kvar i vårt. Den biter och brukar ett enzym, ett spytt, som håller det öppet, ett blodförtunnande spytt. Och så blör det ut. Istället för att ersätta venerna, att blodet kommer ut av fingern. Känner du inte något? Ja, nå stikker det litt, ja. Altså, ja. Der biter den, vet du. Det var godt å få mat. Men det er jo veldig forskjellig kvalitet på dem også, merker man jo. At det kan variere litt, så vi ikke får bytte. Ja, hvis vi ser at... Hva gjør dere med dem nå etterpå? Da heller vi kokende vann på den. Ja, det er en human avgivningsform. Da dør de en gang. Ja. Sitter fast i begge hender. Nå er det slutt på måltidet. Ja. Og nå, hvor lenge kan jeg regne med at det da blør? Du kan jo blø flere timer da. Ja. Faktisk. Ja, man må offre seg forsvarlig stikker.